Gunilla Lundberg heter jag och vi var här förra året också och berättade om vårt projekt där vi ungdomar som är nysvenskar lär ut internet till seniorer. Och i år har vi fortsatt med detta projekt. Vi har i år haft 14 ungdomar, några av dem är här idag. Vi har jobbat på 7 olika ställen under 3 veckor i sommar och mött närmare 500 seniorer. Och det har ju varit fantastiska möten mellan ungdomarna som har lärt sig jättemycket om Sverige. Och seniorerna har fått lärt sig, de har fått liksom lärt känna en invandrare som många inte liksom hade träffat förut. Så att nu fick de chansen att göra det. Och det vi berättar, vi ska nämligen få se en film om sommaren. Det vi ska berätta också är att vi har tagit det här ett steg till. Och nu i höst så erbjuder vi seniorer helgkurser. Vi har också, utifrån ungdomarnas egna drivkrafter, så har vi också sagt att vi ska nå nysvenska. För det är de som har de här kontakterna och nätverken som vi behöver. Och vi är det globala nätverket med de här 15 språken. Det har vi i vårt nätverk redan. Så vi har gjort upp flyers. Vi har en helgkurserna och vi har en flyer för nysvenskar och vi har även tryckt upp en på arabiska. Vi översätter också vår hemsida till 3 olika språk till somaliska, arabiska och engelska som kommer att komma här. Men jag tycker vi tittar på filmen. Datorkunskap kan ni sprida. Ungdomar från annat land. Kunskapsbrist ju många lida. Om den bristen tar ni hand. Många blir förskräckt av dator. Därför att man inte kan. Sitter där med onda kotor. I sitt rum när tiden rann. Men så kom den unga skara. Ville visa hur det är. Datorn, den är ingen fara. Vi kan hjälpa. Vi dig lär. Med det glada tillrop alla. Många vill då pröva på. Det kan väl i smaken falla. Att man undervisning får. Lycka till med jobben bara. Ni har våra hjärtan mött. Ni har varit en trevlig skara och er uppgift har ni skött. Hej, jag heter Gunilla Lundberg och arbetar som verksamhetschef för Transformerlardalen. I den här filmen så vill vi berätta för er hur vi har jobbat med IT-guider på internetcaféer för seniorer. IT-guiderna, de har bott i Sverige i några år och de flesta av dem är med i vårt mentorprogram, Världens mentor. Syftet med mentorprogrammet är att ungdomar ska få insikter, inspirationer och ingångar i arbetslivet och i det svenska samhället. Efter ett första försök en sommar då ungdomar fick jobba som IT-guider så insåg jag att det här var en idé som vi skulle kunna fortsätta att utveckla. Det spänner över generationsgränser, kulturgränser och språkgränser. Ungdomarna behöver sommarjobb och de behöver också öva att tala svenska och seniorerna behöver lära sig mer om datorn och internet. Den positiva respons vi fick redan från början har sedan motiverat mig att fortsätta utveckla den här idén. Adel och Josef var våra 2 första IT-guider. De har varit med och utvecklat den här idén. Jag är nu koordinator för IT-guide. I början testade vi en idé och det fungerade väldigt bra. Och efterfrågan på våra tjänster var väldigt stort. Det här tjänsten hjälper ungdomar att hitta jobb och ger dem möjligheter att prata svenska och knyta nya kontakter. Jag är IT-support för IT-guide. Jag ser till att all teknik fungerar. Jag tycker att IT-guider fyller ett stort behov. Många seniorer behöver hjälp med sin dator och vi kan hjälpa till. Vi gör en viktig insats och det känns bra att kunna hjälpa. Det har varit bra med IT-guider som har lärt våra seniorer det här hur man med Skype, läsa tidningen, beställa biljetter, bussbiljetter. Och sen även en annan dam tyckte det var jätteroligt att kunna gå in och se vad finns det här i Örebro vad det gäller med konst och konserter.
Och musik måste jag säga. Det har de tyckt var jättekul. Man går in och lyssnar på sin älskade musik som man lyssnade på 40-talet när man var ute och dansade. Och seniorerna tycker också att det var bra att få lära sig om bankärenden för att hänga med i tiden. Att man börjar, och det är banken, man kan beställa biljetter, bussbiljetter. Och man ser också att man faktiskt kan tjäna en krona på det här, att det är billigare. Det har varit någonting som har återkommit från seniorerna. Seniorerna har lärt mig att vara modig och våga prata och våga fråga och leta efter vad jag behöver. Hej, jag heter Omar. Jag kommer från Somalia. Jag är 20 gammal år. Att jobba med som IT-guide, det betyder att tro på mig själv, våga och ta ansvar för mig själv och mitt jobb också. Det kommer bli lättare för oss att lära oss svenska språket och ha kunskap i svenska livet och ha kontakt med andra. Allt blir lättare för oss om vi börjar nu. De luckar oss. Jag försöker också lucka dem. Jag har dansat med gamla som jag har inte känner varandra. Massa saker. Och det är roligt för oss att ha kul tillsammans och påminna någonting som man kan komma ihåg i framtid. Jag har lärt mig massa saker. En av dem var ju viktigaste, var ju att våga. Och den andra var ju att jag har lärt mig mer svenska. Jag fick ju komma in på svenskarna, så jag har lärt mig också de här seniorerna som jag har jobbat med, deras historia, vad har de gjort när de var som min ålder. Hej, jag heter Jasmin, jag kommer från Somalia, jag är 19 år gammal. Viktigaste, den som jag har lärt mig var ju att försöka och sitta med dem och prata med dem lite en stund innan du börjar direkt med datan. Så man sitter ju med dem och kollar vad de får intressant. För den hjälper oss liksom att komma igång med datan. Och vi IT-guider, vi jobbar som att locka dem. Jag har gått på en datakurs för lite äldre människor. Och den var helt fantastisk. Jag hade en pojke som hette Ignacio. Och han var underbar. Han har visat mig Örebro från ovan. Alla hur Örebro ser ut. Jag har sett gatubilder som han visade. Och inte nog med det. Han har visat mig hela världen. Jag heter Sara Abraham. Jag kommer från Eritrea. Jag jobbar med IT-guide. I hemlandet jag brukar hjälpa äldre. Att hjälpa dem om de behöver någonting. Och jag brukar fick bra känslor tillbaka. Det här jobbet, det hjälpte mig att fick de här känslorna tillbaka. Jag har lärt språket och att prata tydligt, hur man kommunicerar med folket och att träffa nya människor från olika länder och från Sverige mest, svenskarna. Hej, jag heter Zung. Jag är 19 år gammal. Jag kommer från Vietnam. Jag har lärt mig mycket genom att vara här som IT-guide. Det här är liksom en bra erfarenhet för mig innan jag går ut till arbetsliv i Sverige. Jag tycker att det är jättebra för oss som är nya i Sverige och kan lära oss svenska och känna till hur man arbetar i Sverige. Det är jätteviktigt att lära mig svenska och här får jag öva med seniorer. Jag kan prata med dem och ibland rättar till mig när jag säger fel. Så jag tycker det är jättebra att få vara med dem. Frågorna som jag har ställt har han besvarat. Inte genom att som yngre anhöriga fladdra med övertangenterna, utan han har låtit mig göra allting och det gör att en del har fastnat i varje fall. Jag har även haft papper och penna med mig. Ja, rent praktiskt så betyder det mycket eftersom jag har internetbanken. Jag är handikappad och har inte lika lätt att sköta bankärenden och sånt. Så där har jag väldigt nytta av det när det kommer räkningar och det gör det ju. Jag kan även erkänna att ibland så sitter jag och flummar lite grann med patiens och sådana saker.
Och jag kan säga att det går inte en enda dag utan jag använder datorn. Många, många fler borde, och jag vet att det idag är ganska många som använder sina datorer, men det kunde vara långt fler. Får jag be er IT-guider ställa er upp så vi får applådera er särskilt. Helt fantastiskt. Vilken film. Tack Gunilla. Ja, jag ska säga Magnus Westerborn här också som har varit med och gjort filmen. Sitter där.